Klart. Två. Kör. Femhundra meter nummer 6, Sweet Lane, 1:20,6. Varvet fortsatt 6, Sweet Lane är 19,8. Först i mål i provlopp 3 nummer 1, Howdy Quick med Joakim Lövgren. Sista 5, 16:00, distansen 1:18,3. Ordningsföljd 1-5-6, 4-2-3. 1-5-6, 4-2-3 och först i mål alltså 1, Howdy Quick med Joakim Lövgren.